Fattar du hur jävla död du är nu? Bring it on, bitch. Det är du som börjar. Jaha. Game on. Det är ditt drag. Förloraren bjuder på champagneprovning på Statt på fredag. Capisch? Slutlöpt. Vad ska du göra nu då? Schack. Lika mosade som Piteå damhockeys motståndare kommer bli i helgen. Lika mosad blir din drottning nu. Jag har nog underskattat dig, Johan. Men han är inte underskattad. Det är Roger Ponter och Roxy Storband som ska spela på akustikum på lördag. De kommer köra över dig, precis som det här draget. Men vad fan då? Det är väl den här som är kungen? Nej. Det är det här som är kungen. Ja, älgen. Skogens konung. Skogens konung, du vet att det var faktiskt en norrlänning som uppfann schack. Pitebo. En pitebo, faktiskt. Det är sant. Kan det vara så att han är veckans singel, kanske? Nej. Kom man på schack, då är man inte singel. Nej, det är sant. Då är man nog inte singel längre. Nej. Jag får lägga in på pitan.se och kolla då, kanske. Ja, gör det. Det finns säkert något annat roligt där också. Ja, det är klart. Det finns massa kul där. Men alltså jag kan ärligt talat inte schack. Nej, jag vet inte heller hur du vann, men på något sätt. Men är vi klara då? Ja, vi är klara. Skit i det. Gå gärna in och prenumerera på Pitans YouTube-kanal så kommer videon direkt upp i ditt flöde. Sen kan du gärna sprida den på Facebook och alla andra sociala medier.